Ja, hallo. Games. Porácka, lezárkoznak vannak. Nagy smesperák. Hjelp, hjelp, jeg er tjo. Hjelp, jeg er tjo. Fant han. Ikke til en gang med, please. Oh, ik weet het niet. Vet ikke hva jeg har på alle. Vet noe nummer 3, der skal jeg alltid svare der rundt, og så faktisk den her rundt. Og vet du hva da? Jeg vet ikke at det er gode kister. Please. Ona tog igång mot. Ona så låg oss i spänna mot. Här hoppa. Det är nästan sånt där. Tack.
Och för det går just nu. Jag har en öron. Sex. Nej! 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 Han vaknar in. Please. Ja, men lätt. Ja. Det var det förra gången. Snart är det nästa gång med Death. Ha det.